Hej allihopa! Ta bort de bakre hjulen. Använd hammare. Använd platt skruvmejsel. Avlägsnan av lagrets skyddslock. Använd hylsa nummer 30. Skruva loss hjulnavets fästmutter. Avlägsna bromstrumman. Använd tänger. Ta ut bromsbeläggens fjädringar från hålen. Koppla ur parkeringsbromskabeln. Använd tänger. Avlägsna bromsbackens monteringssats. Installera monteringssatsen på de nya bromsbackarna genom att upprepa proceduren i omvänd ordning. Koppla tillbaka parkeringsbromsvajern till parkeringsbromsbaken. Använd tänger.
Installera nya bromsbelägg på bromscylinderns fästen och dess stödfästen. Installera låsfjädrarna på bromsbackarna. Använd pengar. Använd hydrauliska pressar med pressdon. Använd låsringstång. Använd hylsa nummer 30. Dra åt namelpärn. Installera det nya navlagrets skyddslock. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.